Tjenare, jag ska köra look of the day. Jag har bara mitt hår helt utsläppt. Jag hade lite så här lockigt i morse, men... Eller alltså, jag lockade lite så här små slingor i håret liksom. Tyckte jag var lite coolt. Sen så har jag bara en mascara. Jag använder typ av mascara till skolan. Idag använder jag den här. Kläderna. Like my clothes today is... Jag har det här... Oj, man kanske borde öppna här. Mitt vita linne från någon affär, inte vet jag. Nej, men jag vet inte. Ellos kanske. Sen så har jag den här skjortan. Nej, men den här skjortan. Jag har ingen aning vart den kommer ifrån. Men den är cool. Den är cool. Men jag kan ju kolla när den kommer ifrån. Det var en annan sak. Nej, det står inte. Det står... Jo, jeanswear. Ja, sen så är jag såklart ett par byxor. Man går inte helt naken, ska man... Ni vet. Eller kanske vissa som gör. Nej. Dessa jeans från Kappahl. 199 kronor. Sen så bara ett par vanliga sockar. Men det är dessa jeans ändå. Det var snabbt och enkelt. Ja, det var den här videon. Och kolla mitt naglack. Det är typ helt borta. Jag har typ glömt att sätta på mig öringen idag. Men nu ringer jag. Så hörs. Hejdå. Och tack för att ni tittade. Och prenumerera. Och gå in på bloggen och massa sånt. Hejdå.